Till den här genomgången av det naturvetenskapliga programmet på Rudbecksgymnasiet i Örebro. Jag som håller i den här presentationen heter Madeleine Wiborg. Jag är utvecklingsledare för programmet och jag är också lärare i kemi och biologi. Kontaktuppgifter till mig kommer att finnas i slutet av presentationen. Det jag kommer presentera här är det naturvetenskapliga programmets innehåll och upplägg. De olika valbara kurser och inriktningar som vi erbjuder, hur de olika årskurserna ser ut, lite av våra lärare, den typen av undervisning som vi bedriver, vi har några elever som kommer att yttra sig och så avslutar vi med relevanta kontaktuppgifter ifall du har några frågor. Det naturvetenskapliga programmet är ett studieförberedande program. Vi ska fördjupa våra elevers kunskaper inom naturvetenskap, matematik och teknik i första hand. Att vi är ett studieförberedande program märks på många sätt i vår dagliga verksamhet. Vi jobbar mycket med progression, alltså att våra elever ska utvecklas. De ska utvecklas till att bli självständiga, mer och mer självständiga i sina studier. De ska utveckla en god studieteknik för att efter studenten vara redo för vidare studier. Vi jobbar mycket med vetenskapligt språk i form av att läsa vetenskapliga texter och även skriva sådana. Vi jobbar med kritiskt förhållningssätt gentemot information och olika typer av källor. Och vi jobbar mycket praktiskt och vetenskapligt. Vår vision är att alla våra studenter ska vara redo för vidare studier efter studenten hos oss. En annan viktig aspekt i det här är mentorskap. Hos oss har man en huvudansvarig mentor. Mentor ansvarar för att följa upp varje elevs studieplan, kontinuerliga samtal med eleven om hur studierna går, hur studietekniken fungerar, hur man kan utvecklas för att nå nästa steg. Vårt upplägg har vi försökt illustrera i en någorlunda tydlig bild. Den här finns även på vår hemsida. När du går i årskurs 9 så gör du ett val att du vill gå naturvetenskapsprogrammet hos oss. Vi har två stycken inriktningar. De heter naturvetenskap och naturvetenskap och samhälle. Vi förkortar dem gärna natur och natursam. Valet mellan de här inriktningarna gör man redan i årskurs 9, men det är inga problem att välja om när man väl har börjat hos oss. Vi har programfördjupningar och individuella val. Båda finns i årskurs 2 och i årskurs 3. Mer detaljer om det här återkommer jag snart till. Men valen som man ska göra inför årskurs 2, de gör man när man går i årskurs 1. Och samma sak, valen som man ska göra inför årskurs 2 eller årskurs 3 gör man när man går i årskurs 2 hos oss. Den här strukturen är tänkt att göra tydligt för eleverna vilka val de kan göra. Och här kan man även se att man kan nå fulla meritpoäng oavsett vilken av inriktningarna man går. Då går vi över till att prata lite om de olika årskurserna. Årskurs 1 hos oss ser likadant ut oavsett om du väljer att gå natur eller natursam. Med andra ord, det spelar ingen roll vilken av inriktningarna man har valt i årskurs 9. Vi har ett gemensamt första år. Här lägger vi grunden för den naturvetenskapliga fördjupning man sen ska kunna göra i årskurs 2 och årskurs 3. Man läser kurser, svenska, engelska och moderna språk. Vi har samhällskunskap samt idrott och hälsa i årskurs 1. Man börjar även med sina studier i biologi, kemi och fysik och två kurser i matematik. Så här lägger vi helt enkelt den här grunden som man behöver för fördjupningskurserna som kommer under senare årskurser. Att vi har två kurser i matematik i årskurs 1 innebär att matten går i högre fart än vad man antagligen är van vid från högstadiet. Man har 5-6 mattelektioner i veckan. Och man får två matematikbetyg totalt under första året.
Att vi har så här beror på att matematiken är grunden i mycket av den djupförståelse som kommer i de andra naturvetenskapliga ämnena senare. Och då behöver man ha den. För att fixa med det här tempot i matematiken rekommenderar jag att man har med sig goda förkunskaper i matematik från högstadiet. Sen då ska man välja inriktning. Oavsett vilken man har valt från årskurs 9 så informerar vi alla våra elever under årskurs 1 vilka våra inriktningar är och vad de innebär, och så kan man välja om. Och då har vi inriktningen naturvetenskap. Innehåller 4 så kallade inriktningskurser. Här fördjupar man sig i alla naturvetenskapliga ämnen och matematik. Går man natur-natur, som vi kallar inriktningen för, så läser man 2 kurser i biologi, 2 kurser i kemi, 2 i fysik och 4 i matematik. Innebär att man läser de här ämnena varje årskurs. Väljer man att läsa naturvetenskap och samhälle så läser man de grundläggande kurserna i naturvetenskapliga ämnena och matematik. Och sen går man då in i fördjupningskurser i biologi, geografi och samhällskunskap. Internationella relationer är också en kurs inom ämnet samhällskunskap. Man kan välja till 4 matematikkurser även när man går natur och samhälle. Men kravet är bara 3 i jämförelse med 4 då på naturinriktningen. Vi är den enda kommunala gymnasieskolan som erbjuder båda de här 2 inriktningarna. Och de startar då i årskurs 2. Startar naturinriktningen och natur och samhälle startar i årskurs 3. Då kommer de här kurserna. I årskurs 2 ska man även läsa en så kallad programfördjupning. Innebär att man ska fördjupa sig inom ett programspecifikt ämne. Utöver det här så fortsätter de gemensamma kurserna med språk till exempel också. Men de här programfördjupningarna så har man som elev 3 stycken att välja mellan. Och här väljer man då på vad man som elev själv är mest intresserad av. Vi har kursen miljö- och energikunskap. Den här kursen innehåller hållbarhetsutbildning. Hur man ska tänka kring livsmedel, transporter. Och vi har även ett samarbetsprojekt med Länsstyrelsen och Naturskyddsföreningen. Där vi aktivt kommer ut i ett vattendrag för att restaurera, återställa det för att gynna djur- och växtlivet i den här specifika bäcken. Det är där ni ser på den första bilden här. Kursen bioteknik har vi väldigt lång erfarenhet av på våran skola. Det här är en fördjupningskurs inom biologi där vi studerar mikroorganismer, bakterier. Vi jobbar med enzymer, dess aktivitet, hur man kan inhibera eller gynna dem. Vi jobbar med DNA och större analyslaborationer. En väldigt laborativ kurs. Den tredje kursen man kan välja på är matematikspecialisering. Här är då en fördjupning inom matematik. Man jobbar mycket med problemlösning och universitetsliknande stuk på matematiken. Så de här 3 fördjupningarna kan man som elev välja mellan. Och då väljer man det man själv tycker är mest intressant. Utöver att man läser den här typen av kurs i årskurs 2 så har man även ett individuellt val till exempel. Och där kan kurserna som vi erbjuder variera lite från år till år. Men till exempel kan man välja att fortsätta med sitt moderna språk som även ger meritpoäng. I årskurs 3 erbjuder vi också fördjupningskurser som våra elever kan välja mellan. Bland annat de här 2 som är matematik 5 och naturvetenskaplig specialisering. Ett naturvetenskapligt program ska ju vara studieförberedande för eleverna inom framförallt naturvetenskap och matematik. Så det här vi väljer att fördjupa oss. Matematik 5 bygger då på matematik 4. Så ska man kunna läsa den kursen behöver man även gå kursen matematik 4. I naturvetenskaplig specialisering så har vi fördjupningar inom till exempel biologi. Vi har i nuläget även ett Erasmus Plus-utbyte med en skola i Italien inom biokemi.
Och vi har även samarbete med Örebro universitet i den här kursen. Lite om vad vi jobbar med mer generellt på våra program. Vi har ett antal samarbetspartners som vi jobbar ihop med. Naturskyddsföreningen och även Länsstyrelsen är ett sådant. Där har vi två finansierade projekt som vi jobbar med i årskurs 1 och 2. I årskurs 1 jobbar vi med en utrotningshotad art som är flodpärlmussla. Där våra elever får följa med ut och aktivt hjälpa till att inventera den här arten. Och kartlägga hur dess levnadsmiljö ser ut. I årskurs 2 kommer en fördjupning av det här där vi restaurerar, återställer levnadsmiljön i den här typen av vattendrag för att gynna djurlivet. Vi har samarbete med Örebro universitet där vi har elever som får komma upp och laborera och vara med på lite mindre föreläsningar på universitetet. Det här är framförallt inom biologi och bioteknik. Vi anordnar friluftsdagar för att få komma ut från skolmiljön lite. Och vi har vårt Erasmus Plus-utbyte med en skola i norra Italien. Mycket av den kunskap man skaffar sig när man går på gymnasiet får man från sina lärare. Här har vi två av våra många väldigt duktiga och kompetenta lärare. På naturprogrammet så har vi utbildade och legitimerade lärare i våra ämnen. Vi står för beprövad traditionell undervisning som vi vet fungerar. Vi har lärarledda lektioner. Man blir inte som elev lämnad ensam till sitt kunskapsinhämtande. Vi har ordentliga samarbeten kring planering och bedömning inom våra respektive ämnen. Vi är väldigt noga med att ha tydligt mentorskap där våra elever vet vem man ska vända sig till med vilka frågor. Vi följer upp hur det går med elevernas studier flera gånger per termin, ännu oftare om det så behövs. Och vi utvecklar vår undervisning för att den ska passa den elevgrupp som vi har framför oss. Här ser ni mina kollegor Lars och Veronica i sina klassrum. Veronica är matematik- och kemilärare och Lars är biologi- matematiklärare. Viktigt för oss är ju att våra elever trivs och mår bra. Därför har vi valt att låta några av dem berätta hur de tycker att det är att gå på naturprogrammet. Och där de säger att det här är 3 år av studier. Det kräver en del av en som elev. Man ska få vänner för livet. Det är en väldigt fin gemenskap på programmet. Och man lär sig väldigt mycket. När vi pratar med våra elever som har tagit studenten och har tagit nästa kliv. Börjat studera vidare på universitet eller högskola. Så säger de att de är väl förberedda för det. De har kunskap när de behöver. De känner att de ligger långt fram. I jämförelse med studiekamrater, de har en god studieteknik och de har bra koll på vetenskaplighet, vetenskapliga texter och de har en djup förståelse i de ämnen som de har läst. För att komma i kontakt med oss så finns vi på sociala medier, vi finns på Facebook och vi finns på Instagram. I övrigt så finns det väldigt mycket information på vår hemsida. Klickar man sig vidare till programmet som man vill lära sig mer om. Har man frågor och funderingar så är man varmt välkommen att höra av sig till oss. Här har vi kontaktuppgifter då till vår rektor Marcus Boljang, vår studievägledare Lovisa Rygren och mig, Madeleine Wiborg, som utvecklingsledare för programmet. Får man inte svar på telefon så rekommenderar vi att man skickar ett mejl och så kan man boka en tid för att höras per telefon.